Kommer Dorran nu? Ja, Dorran kommer nu. Hej Dorr! Hej Kristina! Hej Musse, kom! Kom, kan du vara här? Vänta. Titta på Musse, ropa på Musse. Musen! Hej, vad fina ni är! Är det kallt Snillan? Nej, det är jätteskönt. Ja. Ja, ta någon fint kort då. Ja. Stanna. Vinka till kameran. Hej hej! Nu är det sommar!